Treffer. Genom pansaret. Träff. God verkan. Fienden träffad. Träff. Genomslag. Ett av banden har tagit en träff. De är borta. Thank you.
Fienden träffad. Träff. Genomslag. Vi slog rakt igenom pansaret. Inte längre. Vi har lagat bandet. Kör nu. En fiendevagn förstörd. Thank you.
pansaret. Vi slog rakt igenom pansaret. Vi slog igenom pansaret. Vi slog rakt igenom pansaret. Bandet är skadat. Träff. God verkan. Bra skada. Målet utslaget. Nästa. Fienden träffad.
genomslag. Vi slog igenom pansaret. Träff! God verkan! De är borta. Fienden träffad. Den studsade. Rikoschett. Målet i sikte. Redo att ge eld. Vi tappade målet. Träff. Vi är utslagna. Lämna vagnen.